Johansson! Johansson! Jag redan från första gången kan du vara med i sången här på Johanssons bageri. Du är du och jag är jag. Tillsammans gör vi något bra. Bättre ge än att få. Det lär du dig förstå. Napoleon, vi får hålla oss lite på avstånd idag. Hon övar där ute i kaféet så nästan glasen spricker. Ja, men det är konstigt. Johansson, för vad jag minns, sjöng hon faktiskt riktigt bra. Det var ju därför hon flyttade till USA och lämnade mig. För hon skulle starta sån här solokarriär eller vad det nu hette. Hon sjöng riktigt bra då, Johansson, faktiskt. Ja, var inte ledsen du, Napoleon. Du vet, allting förändras. Det har du gjort också på de här åren. Ryck upp det nu, ska du se att det blir en bra dag idag. Det kommer mycket kunder och vi har mycket att göra. Och nu måste vi skynda oss och baka här. Men Johansson, jag vill att allt ska vara som förr. Jag vill inte att allt ska förändras. Tänk till exempel om Felicia kommer in här rätt för det. Och har fått blått hår och liksom bara tycker om hästar och vill inte jobba hos oss längre. Nej, så fort går det inte att förändras, vet du. Hon är nog så lik Felicia. Felicia, ja. Du, hon skulle komma hit idag. Hon var ledig från skolan. Hoppas hon kommer, för vi har mycket att göra och vi behöver hennes hjälp idag. Ja. Hör du, Johansson? Hör du? Hon har verkligen förändrats, är du Klara där ute. Hon sjunger så det. Tror du när det blir några bullar sålde då, Johansson? Oh dear, här vi har en liten tjuvlyssnare, I see. Nu är det så här att mitt framträdande är inte förrän om en stund. Men jag är ingen tjuvlyssnare. Jag heter Felicia och jag brukar hjälpa till här på Johanssons bageri. Johansson och Napoleon är några av mina bästa vänner. Bästa friends? Inte har Napoleon sagt något om att han har någon annan bästa vän? Men vem är du? Är du den där Klara Andersen som Napoleon har pratat så mycket om? Oh yes, det är faktiskt jag som är Klara Andersen. Om jag får vara lite nyfiken, vad har han sagt, Napoleon? Ja, jag menar om han och mig. Han har sagt att ni var lite kära, han och du, när ni var unga. Lite kära? Sa han det? Nej, det vet jag inte riktigt, men jag sa att ni var kära i varje fall. Men att du sen flyttade till USA för att bli en berömd operasångerska. Oh yes, det stämmer allt. Ja, att jag flyttade till USA alltså. Men något vidare berömd blev jag aldrig. Men det får du never berätta för honom. Lova det, att aldrig berätta det. Men varför det? Jag tror inte att han gillar dig för att du skulle bli berömd. Ja, det kan man aldrig know med pojkar. De kan säga en sak och mena en helt annan. Se så, nu får du inte störa mig mer. Jag måste sjunga upp mig, you see. Idag jag ska ha mitt stora framträdande på Johanssons bageri. La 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 la. Hej. Hej Felicia, vad bra att du kommer. Du, idag har vi mycket att göra här. Och vi väntar på mycket kunder i bageriet.
Och mycket har vi att göra, eller hur Napoleon? Ja, jag vet inte. Du Napoleon, nu har jag träffat din Klara. Jag tyckte hon liksom var lite mallig. Ja, fast när jag kände henne lite bättre, då var hon inte så mallig. Nej, jag tror inte det är något fel på henne. Det är bara det att när hon har varit borta så länge och kommer tillbaka hit, när ingenting är så likt, ja då blir det så. Det enda du säger, Johansson, att ingenting är så likt. Jag tycker att vi stoppar tiden. Och liksom, då kommer det att vara så likt igen. Men det går ju inte, då blir det som en rosa som sover i 100 år. Ja, just det, vad bra. Då blir det som i sagan. Och då är det vi som sover. Och så vaknar vi av att prinsen kysser sin prinsessa. Ska du vara prinsen och Klara prinsessa då? Usch! Nu får ni sluta retas. Johansson, ja? Tänk om alla kunna bara gå ut när Klara börjar sjunga. Nej, det får vi verkligen hoppas att de inte gör. Hur är det, Klara? Är du redo att börja sjunga nu? Yes, det är klart, Johansson. Klara är alltid klar. Jag hade väl väntat mig lite större publik. Så vet jag inte vad det är med mina stämband. Mm. Sometimes så låter det konstigt. Yes. Just liksom. Yeah. Tror du, Johansson, att du skulle kunna hämta ett glas vatten för mig? Ja, det ska jag ordna, Klara. Hörrni, välkomna hit till vårt bageri idag. Idag ska det bli någonting alldeles extra och vacker sång. Vacker sång vet jag ju inte förstås riktigt, men någonting alldeles extra blir det. Hur blir det med mitt vatten? Åh, vattnet glömde jag. Vatten var det. Nu ska vi se. Hur går det, Johansson? Kommer det några folk där ute? Ja, hörru, det har kommit några stycken. Jag ska titta på bullarna här. Men du, Johansson? Ja? Jag är lite bekymrad. Ja, jag vet inte vad jag ska svara Klara om hon frågar vad jag tycker om hennes sång. Ja, du får väl säga som det är. Det kan jag väl inte. Då blir hon kanske ledsen på mig och inte vill prata med mig mer. Ja, men ärlighet vara längst, Napoleon. Ärlighet vara längst, det vet du. Vadå ärlighet vara längst? Det är lätt för dig att säga. Felicia, vad tror du Napoleon säger om det inte går så good för mig att sjunga? Tror du han ändå vill prata med mig när han märker att jag inte är någon star? Jag tror han kommer att tycka om dig ändå. Ska vi börja nu? Ja, vi får väl göra det, även om mina stämband krånglar lite. Bra! Då, mina damer och herrar, är det så här att det är en stor glädje för mig att här i mitt bageri idag få presentera en mycket berömd och välsjungande och känd sångsolist. Ja, hon kanske inte så berömd här i våra kvarter, men i det stora landet i USA, där har hon sjungit på de stora scenerna, minns han. Mina damer och herrar, den kända sångsolisten fröken Klara Andersen! Nu är det så här att jag har haft lite problem with my stämband. Och för några veckor sedan så var jag förkyld. Nu ska vi se. Jag måste fråga, det är väl ingen som har en katt med sig? Jag är nämligen, vad säger ni i Sverige, allergisk mot katter? Nej, det verkar det inte vara. Ja, det kan också vara att det är en annan luft här i good old Sweden. Eller om det möjligen kan vara så att det drar lite mycket här i ditt old bageri, Johansson. Du kan nog inte sjunga till dig. Vi kanske får försöka en annan gång när vädret blir bättre. Men du kan väl sjunga. Vi vill ju höra det. Även om du aldrig blev en bra sångerska i USA, så blir det nog bra om du gör ditt bästa. Ja, men vad ska Napoleon säga om det inte blir good? Han kommer att tycka om dig ändå. Tror du det? Ja. Ja, men då försöker jag igen. Figaro, Figaro, Figaro!
fest inte är som den var förr. Tyvärr är det nog så att både vi och allt runt omkring förändras. Även om jag inte sjunger lika bra som förut så skulle jag vilja sjunga en sång till. Det är en sång som min vän Napoleon och jag sjöng för varandra när vi var unga. Felicia, kan jag få lite musik? Det tyckte jag du gjorde jättebra, Klara. Well, Napoleon, vad tyckte du? Ja. Jag kände igen sångerna. Du svarade inte på min fråga. Men, Klara, du gjorde väl ditt bästa? Säg som det är. Du tyckte jag var very dålig. Jag ska resa hem, genast! Nej, det är Klara, vänta! Det var inte så jag menade. Jag menar så här att Johansson, han har sagt att man ska vara ärlig. Och jag menar så här att du gjorde ditt bästa, Klara. Det är ju huvudsaken. Och jag har inte tyckt om så där som du har sjungit, vet du. Vad det nu hette nu igen, opera eller vad det var. Men jag har inte tyckt om dig för att du har sjungit, Klara. Utan för att du är du. Oh, det var nice sagt, Napoleon. Men det är en sak som jag inte har sagt till dig. Jag måste ändå åka hem snart. Jag kan bara stanna en vecka till hos dig och dina friends. Men redan, Klara, du kom ju nyss. Men det var väl tråkigt. Men du, då måste vi ha roligt om dagar du är kvar här. Oh, det var very nice sagt till dig, Napoleon. Jag trodde att du skulle bli arg på mig. Oj, tack Klara. Johansson, kom. Vad är det? Tavlan. Ja, tavlan, ja. Bättre är öppen till rättavisning än kärlek som hålls fördold. Fördold? Vad är det för något? Ja, fördold, det betyder, kan man säga, man har en hemlighet eller man har någonting som man inte vill visa för någon annan, det är fördolt. Då är det där fördolt. Ja, det vet jag inte riktigt vad jag ska säga. Just det!